För drygt 10 miljoner kronor så har LKAB Berg och Betong byggt upp en central dammsugare i mitten av deras krossanläggning. Alltså platsen där malmen från gruvberget krossas. Det är ju viktigt för oss att vi utvecklar arbetet. Vi har ju folk som jobbar i krossområdet. Vi sitter själva alldeles granngårds. Vi har ju verksamhet utanför och vi har ett samhälle som också påverkas av vår verksamhet och där vi har ett ansvar att göra så gott vi kan. Kommer Svappavaaraborna att märka någon skillnad? Det kommer man då, framförallt alldeles närmast våran kross. Alltså vi som jobbar här och de som arbetar i malmbehandlingsverken och parkeringar. Där tror jag klart att vi kommer att se en skillnad. Dammsugaren fungerar på ett sådant sätt att den har 12 dammsugarmunstycken som suger in dammet till filterhuset. Sen så filtreras luften och skorstenen som ska byggas bredvid pumpar ut ren luft medan avfallet hamnar i en container. Det finns redan en apparat som tar hand om dammet på krossanläggningen i Svappavaara. Men LKAB hoppas på att den här lösningen ska fungera bättre. Vi har ju under det här året, vinterhalvåret, januari, februari, stått en hel del bara för att vi inte har känt att vi gör inte det här på ett bra sätt. Vi väljer att stå. Och den här anläggningen kommer ju då att ge oss möjlighet att köra oavsett väder och vind. När kommer den vara igång? Vi räknar med att lämna över den till driften i årsskiftet. Och då är den intrimmad och klar så att säga provkörd.